Ja, Johan Brunström, Davis Cup-spel i Bryssel då, och det blir inte med Robert Lindstedt den här gången. Vad betyder det för dig? Alltså det är ju självklart ett avbräck att inte ha Robert med. En sån, bra dubbelspelare vi spelat bra tidigare. Så det är klart att det blir avbräck, men samtidigt så... nu är situationen som den är, och sen jag och Mikael har spelat bra tidigare. Vi har spelat ihop i Stockholm 2 år, vi spelar i Challenger ihop också, så det är liksom ingen ny konstellation så. Och vi gjorde bra i Stockholm, vi var i finaler för några år sedan då. Så vi kan fortfarande göra en väldigt bra match tror jag. Har ni tränat någonting i veckan? Har det legat på lut att det skulle kunna bli en förändring? Ja, vi har inte tränat ihop någonting, det har vi inte gjort. Men jag har tränat lite på båda sidor så. Vi visste ju om att Robert har haft ont. Så han har haft lite tankarna så. Men ja, det blir lite annorlunda, så vi får bestämma det. Konkretisera det. Är det någon här nu då, 2 vänsterhänta spelare? Vem byter sida, eller vad blir förändringen för dig? Mm. Vi har inte riktigt bestämt det än. Men när vi spelar i Stockholm så spelar jag på Deuce-sidan. Och med Robert spelar ju på Ad. Så vi får prata ihop oss lite där. Det är därför jag tränar lite på Deuce ifall det skulle bli med Mikael då. Men ja, vi är inte riktigt klart än. Annars då, för motståndarna att möta 2 vänsterhänta dubbelspelare, kan det vara en liten fördel för det? Ja, det blir ju... Ja, det är ju det. Ja, vi servar ju båda bra, och det blir lite annorlunda, så det kan bli lite ryckigt kanske. Och om Mikael också, det är så man spelar, så blir det ju... det blir ingen val, de får ju ännu mindre rytm. Han blåser ju på och jag står inte bak heller med dem, så att det kommer bli korta dueller och liksom kommer bli några vinnare och några misstag, men så då kommer man inte ha någon rytm, och de är väldigt bra när de får rytmen och får slå mycket bollar och sådär, så det, ja, det kan passa rätt så bra ändå. Motståndarna, vad säger du om dem? Det var ingen överraskning vad Belgran tog ut i dubbel. Nej, jag tycker inte det. Det skulle ju varit så fall där sista Rochus, men i och med att han har båda singlarna så kanske det beror på lite. Man kan ju mixa om det fortfarande. Kanske beror på lite vad det står och så. Men Bemmermans är en bra dubbelspelare. Han vann i LA här en titel tidigare i somras. Även han vänsterhänt. Han är vänsterhänt, ja. Och Rochus har ju vunnit franska. Så jag menar, visst, de är spelar bra dubbel självklart, men de spelar, det är lite annorlunda dubbel. Kör hårt.